ska vi titta på en intervju som du har gjort med vår kompis Katarina Janus, som ju är sexolog och därmed kan en hel del om de här sakerna. Vi hade tre frågor till Katarina om varför män köper sex, och det såg ut så här. Ja, då har jag ringt upp journalisten, författaren och sexologen Katarina Janus för att prata lite om den svenska sexköpslagen. I de flesta europeiska länder så är ju både köp och försäljning av sexuella tjänster tillåtet. Det är alltså bara Sverige, Frankrike och Irland som har den märkliga ordningen att det är tillåtet att sälja sex men förbjudet att köpa det. Varför är det så här, Katarina, och vad leder det till? Ja, alltså det blir ju ganska inkonsekvent, kan jag tycka. Jag tror att man har tänkt skydda sexarbetarna i Sverige, därför att man har sett det som att det är främst kvinnor som säljer sex, och man kanske har tänkt att man ska skydda utsatta kvinnor och även minderåriga på det här sättet, att man inte ska kriminalisera utan man lägger ansvaret då på sexköparen, som i de flesta fall är män. Men jag kan tycka att det är ett omodernt sätt att resonera på det, för att antingen så ska ju den här hela sexindustrin vara kriminell eller så ska den vara legal. För mig blir det fel, därför att det, ja, på något sätt så gör man ju då alltid en sexarbetare till ett offer, vilket de långt ifrån alltid är. Sen så handlar det ju också om att man på något sätt försöker få till att kvinnor är fullständigt ansvarslösa själva, eller att de själva inte har något som helst ansvar för sitt liv, att de alltid är offer, att det är alltid någon annan som bestämmer över dem. Man fråntar dem helt enkelt det egna ansvaret i detta. Sen tycker jag att man glömmer bort att det finns en ganska stor grupp också män som säljer sex, som kanske inte alls är hanterade på samma sätt som kvinnorna. Där det finns en homosexuell prostitution, även andra typer av sexarbete som gör att det här blir väldigt, i mina ögon i alla fall, väldigt ologiskt att det är bara sexköparen som straffas och inte sexarbetaren. Och jag kan tycka att det är en väldigt märklig svensk sexualmoral i detta. Det luktar inte så himla mycket logik, utan det luktar som vanligt politisk korrekthet. Det luktar känslomässiga beslut. Det handlar väldigt mycket om någon slags markeringar, moral, som det så ofta är i Sverige på något vis, som inte egentligen handlar om någonting annat än att markera något, att man ska försöka vara duktig, att man ska försöka vara präktig, och att man ska vara, ja, att man helt enkelt ska liksom statuera någon slags exempel, eller exempel, jag vet inte ens vad jag ska kalla det för exempel, men att man helt enkelt försöker framstå på något vis som lite bättre, duktigare. Ja, för att jag tänker att om man nu verkligen ville stoppa sexindustrin, vi säger att det var målet, här ska inte finnas någon prostitution i vårt land, då borde man väl även förbjuda kvinnorna att sälja sex, därför att så länge de får sälja sina tjänster så kommer det att finnas män som vill köpa dem. Så att man har ju inte gjort någonting för att förhindra det. Nej, det har man inte gjort. Även om man skulle förbjuda prostitutionen helt och hållet, alltså även om man skulle förbjuda sexarbetet att sälja sex, så kommer det inte försvinna ändå. För det är precis som med droger eller med kriminalitet. Det kommer alltid finnas. Det kommer bara flytta in i andra delar av samhället, in i mörkare vrår. Det kommer bli mera en kriminell hantering helt enkelt, men det kommer ju inte försvinna. Jag tror inte att det finns egentligen några lagar som kan stoppa detta. Men däremot så kan man ju väldigt moraliskt och tydligt från samhällets sida statuera att det här är fel, och man lägger då ansvaret på sexköparen och undantar sexarbetaren ansvar. Men jag tycker som sagt, det ska vara, antingen ska det vara legalt eller så ska det vara illegalt helt och hållet. Jag tycker den här halvmesyren, den skickar väldigt märkliga signaler. Ja, och kan vi verkligen säga att samtliga kvinnor som säljer sex är offer? Finns det verkligen inga som frivilligt säljer sin kropp?
Nej, naturligtvis kan vi inte säga det. Det är att göra frågan alldeles för svartvit. Det finns absolut kvinnor som väljer själva. Men jag skulle vilja säga att frågan är komplicerad. Jag vill inte avfärda det här och säga att nej, men det är klart att alla horor är lyckliga. Eller tvärtom, nej, alla horor är offer. För det går inte att göra det, utan det handlar väldigt mycket om individer. Naturligtvis finns det mycket lidande i den här branschen, precis som det finns inom porrindustrin. Alla branscher där det på något sätt handlar om känslor och människors kroppar och sexualitet, relationer. Allt där finns det ju alltid liksom skadade människor, sköra människor. Det finns inslag av tvång, våld, lidande. Jag tycker trafficking är en fruktansvärd industri när man säljer människor, ett modernt slaveri. Och det handlar inte bara om sexualitet, utan det handlar kanske också om till exempel tiggare, andra typer av människor som tvingas till fruktansvärda liv och som utnyttjas av andra med pengar och makt. Och det är klart att det finns sådana aspekter i prostitution, i sexarbete. Det går inte att komma ifrån det. Så att bara avfärda det och säga att nej, det är antingen så här eller så här, det är att göra det alldeles för enkelt för sig. Så det är klart att det finns ett enormt lidande och förtryck och våld, och det är klart att många kvinnor i den här branschen lider på olika sätt. Men naturligtvis finns det också de som har valt och som är väldigt företagsamt, eller vad ska man säga, professionellt går in i det här. Till exempel finns det ju en aspekt av kvinnor som säljer dominans, kvinnor som säljer sexuell dominans. Det finns en stor efterfrågan på det som man väldigt sällan talar om, att det finns många män framförallt, också i högt uppsatta positioner, som söker den här typen av sexuell tjänst. Man kan till och med kalla det för coaching. För en del handlar det inte bara om sexualitet, utan det kan handla om en slags sökan efter en frigörelse. Alltså de här sakerna är komplicerade. Man kan inte bara säga liksom att någon är kåt och vill köpa sig ett samlag. Naturligtvis finns det sådana aspekter också, men det finns ju andra mer komplicerade bilder av detta. Utomlands finns det ju professionella dominatrixer till exempel, som, ja, men det finns ju i Sverige också, men de är väldigt få. Det här är ju en sexualitet som är väldigt efterfrågad för att den är så pass sällsynt och för att det är så pass få kvinnor som ändå håller på med det, där män faktiskt söker efter sexuell dominans. Och där är kvinnan väldigt sällan ett offer, vågar jag påstå. Hon är ju den starka som säljer något som är väldigt eftertraktat. Så till exempel de kvinnorna, det talas väldigt sällan om dem, för det här blir också väldigt liksom svartvit bild av prostitutionen, att det är en utsatt, svag liten flicka, inkommer in den stora manliga förövaren, hon är alltid förtryckt, han är alltid den dominanta. Det är inte alltid alls att det ser ut så alltid. Nej. Ja, men så om vi ska till sist prata om, vad är det som gör, vi har ju ett exempel här nu alldeles nyligen som vi kommer att prata om, Maria och jag, lite senare. Men varför tror du att framgångsrika män som trots allt vet att det här är fel, de får inte göra det och de riskerar hela sin karriär, att de ändå köper sex, och trots att de kanske lever i rimligt lyckliga förhållanden? Ja, alltså det här handlar ju om väldigt mycket olika saker också. Precis som man inte bara kan liksom prata om prostitution som en enkel fråga, eller sexarbete och sexköp, så kan man inte heller prata om motiven till varför man går till en sexarbetare och varför man köper sex eller en stund med en människa som man inte känner, vad man nu sen gör. Det finns liksom inga enkla kokboksrecept eller förklaringar. Många gånger handlar det om att man söker kickar, man kan ha ett sexmissbruk, man kan vara uttråkad generellt, man kanske känner sig fången i sitt liv, man vill göra något gränsöverskridande. Det kan vara ett sätt att ta risker, att för att man faktiskt innerst inne kanske är destruktiv och vill förstöra för sig själv. Lite som faktiskt håller Roberto var inne på. Det är inte helt ovanligt. Många kända män och framgångsrika män söker sig till det här som någon slags ventil kanske. Eller bara för att de kan, för att möjligheten finns. Naturligtvis handlar det också om sexualitet. Man tänder på det här. Man tycker att det kanske är, tillför en spänning, någon slags förnedring, både av sig själv och av en annan människa. Det finns många, många olika förklaringsmodeller. Jag tror att det handlar om att det är en sexuell akt som har följt mänskligheten i princip sedan början. Att det här är någonting man gör.
Och som just för att det är tabu och förbjudet blir laddat och spännande. Men det motsägs ju dock av att där det är legalt så att säga och tillåtet, där är det ändå tabu och spännande trots att det är legalt. Så vi kommer liksom inte ifrån den här tabustämpeln. Nej. Det kan också handla om att man faktiskt söker en sexualitet man inte kan få i sin relation. Att man söker någon slags utlevnad för någonting som man inte hittar i en vardaglig kontext. Mm. Och det kan vara just det faktum att man faktiskt är med en totalt främmande människa. Man betalar, man köper sig fri från alla känslor. Och man bara liksom kör den här transaktionen utan att på något sätt egentligen bry sig om vad det handlar om på djupet. Mm. Sen så är det ju faktiskt så här att många människor har problematiska relationer, de har problematiska sexliv och där människor faktiskt inte får ut vad de egentligen kanske behöver. Det är brist på kommunikation, det är brist på att man bekräftelse, det är brist på allt möjligt. Så att det finns så många olika förklaringar. Jag skulle våga påstå att varje individ har egentligen en individuell egen liksom, diagnos eller bild eller vad man ska säga det för en anledning till detta. Precis lika många anledningar som varför kvinnor eller då män, sexarbetare egentligen väljer den här banan. Där finns det också många olika förklaringar. Det finns de allt från det liksom värsta där man blir tvingad, såld som sexslav till att man faktiskt är en företagare som har valt att arbeta med det här för att det är någonting man kanske gillar, det passar en. Ja, man tycker att det är intressant. Så att och med tanke på det. Alltså det är väldigt intressant att du säger det här, att det är liksom komplexa frågor. Så bara till sist då, vad tycker du om den svenska debatt som har varit i dagarna efter att Paolo Roberto avslöjades? För den är ju inte komplex om man säger. Nej, det är den inte. Jag tror att vi allihopa kanske är drabbade av hela den här tiden som vi lever i med pandemin och med liksom ett samhälle som förändras, att man blir ganska överspänd på många olika sätt och hysterisk. Men den svenska medieverkligheten handlar väldigt mycket om att man vill skapa drev mot enskilda individer och där också fallet blir väldigt kraftfullt för en människa som kanske har suttit på en högt uppsatt position och där varit framgångsrik och liksom framställt sig själv som väldigt perfekt och sen så begår man då det här som man i Sverige betraktar som det mest omoraliska och då blir också reaktionerna därefter och man gottar sig, man frossar, tidningarna vill ha klick och man vill gärna ha en syndabock och någon som man verkligen fritt fram kan klanka ner på. Sen så kan man ju ha alla möjliga åsikter om hur vissa personer har skött saker och ting och sådär. Jag ser det bara mera utifrån en medie liksom bild där jag betraktar de här dreven som är väldigt typiska för svensk media. Hur man väldigt onyanserat går till attack och sen kanske man å andra sidan förlåter och då lika onyanserat där och så blir det liksom hela den här mediala narrativet av att någon faller stenhårt och sen så kanske den här personen får göra någon slags avbön och tas tillbaka. Alltså man ska inte underskatta den här mobbens blodtörst som faktiskt uppstår i såna här situationer. Och man älskar ju att gotta sig i när någon kändis har gjort bort sig. Det är mycket vad det handlar om egentligen.